Hos oss på Grand är alla välkomna, såväl Halmstadborn som affärsresenären och turisten. En familjär stämning, en själ i huset, mat lagad från grunden och ett digert lokalt utbud i baren. Hotell har vi till att börja med en schysst frukost signerad Tina Nordström. Vi serverar trevliga luncher, vanlig husmanskost eller affärsluncher. Vi har kvällarna med à la carte och toppar detta med härliga provningar, champagne, whisky, öl. Allt i smakens tecken. När du kommer in till oss på Grand Hotel så vill vi att du ska känna dig som hemma. Välkomna in till oss i Grand-familjen.